Hej! Nu ska vi träna på beskrivande text, att träna på att anmäla frånvaro. Att anmäla frånvaro är ju när du har bestämt träff med någon och inte kan komma. Då anmäler du frånvaro. Jag har 3 exempeltexter. Sen kommer ni få några uppgifter att välja mellan att göra. Det här är min exempeltext 1. Det är samma instruktion på mina 3 exempeltexter. Du är sjuk och kan inte komma till skolan. Skriv och meddela din lärare. Det här är mitt första exempel. Hej! Jag kan inte komma till skolan idag, för jag är sjuk. Jag vaknade med huvudvärk och feber. Min son är också sjuk, så han har kanske smittat mig. När jag känner mig bättre, ska jag titta på bloggen och på Teams, för jag vill se vad ni har gjort. Vi ses när jag är frisk igen. Ha en bra dag. Hälsningar, Sandra. Där är en frånvaroanmälan. Jag berättar att jag inte kan komma till skolan idag, för jag är sjuk. Jag har huvudvärk och feber. Min son är också sjuk. Så det kanske är han som har smittat mig. Och när jag känner mig bättre ska jag titta vad mina klasskamrater har gjort i skolan. Och jag kommer tillbaka när jag är frisk igen, när jag mår bra igen. Och så en liten avslutning och signatur. Vi tittar på min exempeltext 2. Det är samma instruktion. Du är sjuk och kan inte komma till skolan. Skriv och meddela din lärare. Hej! Idag mår jag inte bra, så jag stannar hemma. Det började igår kväll. Jag fick ont i halsen och svårt att svälja. Svälja är ju när du tar ner saliv, vätska från munnen ner i halsen. Eller när du dricker eller äter så sväljer du. När maten eller vattnet åker ner i halsen. Att svälja. Svårt att svälja. Det gör ont. Nu på morgonen har jag fortfarande halsont. Ont i halsen. Men nu har jag dessutom ont i hela kroppen. Också. Jag orkar inte gå ur sängen. Jag har ingen energi att lämna sängen. Jag hoppas att jag känner mig bättre snabbt, fort, så att jag kan komma tillbaka till skolan. Vi hörs. Hälsningar, Sandra. Det här är också en frånvaroanmälan. Jag berättar att jag inte mår bra, så jag stannar hemma. Jag berättar att det startade igår kväll. Jag fick först ont i halsen och svårt att svälja. Och sen efter natten, nu på morgonen, är jag fortfarande dålig. Jag har ont i halsen, men nu har jag också ont i hela kroppen. Jag har ingen energi att lämna sängen. Jag orkar inte gå ur sängen. Jag skriver också att jag hoppas att jag blir bra fort,
så att jag kan komma tillbaka till skolan. Jag kan inte säga när eftersom jag fortfarande är dålig. Vi hörs. Vi ses. Jag kan skriva båda, men skriver jag vi ses så betyder det att vi träffar varandra. Men hörs, vi hör av varandra. Kanske på internet eller telefon eller så vidare. Hälsningar Sandra. Och vi tittar på den sista exempeltexten som är väldigt enkel. Det är samma instruktion. Du är sjuk och kan inte komma till skolan. Skriv och meddela din lärare. Hej! Jag är sjuk, så jag kan tyvärr inte komma till skolan idag. Jag har magsjuka, så jag måste nog vara hemma resten av veckan. Vi ses nästa vecka. Hälsningar Sandra. Här berättar jag att jag är sjuk och att jag tyvärr inte kan komma till skolan. Jag kan inte komma till skolan. Jag har magsjuka. Eller jag är magsjuk. Det betyder att jag är dålig i magen. Jag kräks, spyr. Så jag måste nog. Nog använder man när man är nästan säker. 90%. Jag tror att jag måste vara hemma, men nästan säker. Jag måste nog vara hemma resten av veckan. Är man magsjuk så behöver man vara hemma minst 48 timmar efter man har blivit bra. Efter sista gången man har kräkts. Så därför tror jag att jag måste vara hemma resten av veckan. Om vi säger att jag blir sjuk på en tisdag så är resten av veckan onsdag, torsdag, fredag. Det som finns kvar. Hela veckan från den dagen jag blir sjuk kan man säga. Så vi ses igen nästa vecka. För då hoppas jag att jag är frisk. Det här är också en frånvaroanmälan. Och nu ska ni få se vilka uppgifter ni fick välja mellan. Träna på att anmäla frånvaro. Här kommer instruktionen. Läs först uppgifterna. 1, 2, 3, 4, 5. Sen väljer du en av uppgifterna. 1. Du ska flytta och kan inte komma till skolan. Skriv ett meddelande till din lärare. Eller 2. Ditt barn är sjuk och du kan inte komma till skolan. Skriv ett meddelande till din lärare. Eller 3. Du skulle gå på bio med en kompis ikväll. Men nu har du blivit sjuk. Skriv ett meddelande till din kompis. Eller 4. Du ska resa bort och kan inte komma till skolan. Skriv ett meddelande till din lärare. Eller 5. Du har tid hos läkaren och kan inte komma till skolan. Skriv ett meddelande till din lärare. Här har vi 5 olika frånvaroanmälningar ni kan välja att göra. Och kom ihåg, kämpa och träna så blir du snart en stjärna. Lycka till!